Hej och välkommen till Sundhult. Jag står vid sågverket idag. Vi har varit ute i skogen tidigare och plockat ner några träd och vi har faktiskt sågat fram lite panelbrädor. Inte nog med det faktiskt, för vi har sågat upp en packe panelbrädor och dessutom fått det sålt. Så vi har haft Magnus som har varit här och hämtat en packe panelbrädor som han behövde. Men här uppkommer ju ett litet problem, ett dilemma för oss som småskaliga. Vad ska jag ta betalt för en panelbräda? Hur ska jag tänka? Ska jag titta på priserna i byggvaruhandeln? Ska jag räkna på vad det kostar för mig att såga i tid och så vidare? Hur ska jag komma fram till priset på en panelbräda? Det tänkte jag att du skulle hjälpa oss att komma fram till med i dagens film. Jag ska berätta lite mer hur jag resonerar. Men här skulle man nog kunna gå in och plocka ner några träd. Står något träd där borta och så. Och göra ett lite mer försiktigt uttag. Man behöver inte ta ut allting på en gång. Skapa lite luckor. Få in mer solljus. Och se vad som händer på marken. Här är ju gran runt här omkring. Vi skulle vilja blanda in lite mer annat. Det är ju så. Plöjer man en mark, eller vi säger att vi har en mark som är helt och hållet bara liksom rent jord. Då kommer ju den marken att vilja bli gräsmark och från gräsmark så kommer det sly. Från sly till mer och mer vedartade till slut att det blir skog. All mark vill bli skog någon gång. Det är vi människor ofta som bestämmer att här ska det vara betesmark, här ska det vara åkermark, här ska det vara grönsakland, här ska det vara parkering. Hade jorden själv fått bestämma så hade allting någonstans i slutändan blivit skog. Sen är det ju så. Det sägs, eller man har väl nästan visat det nu då, att det en gång i tiden fanns stora djur som gick på lite större träd ännu mer. Och då höll ner skogsbeståndet på det sättet. Och sen så kanske det inte var riktigt så här täta skogar förr i tiden, utan det är mer glest. Visst, klungor, skogsdungar, men inte stora vidsträckta skogar på det här sättet. Utan det var nog mer blandskog beroende på markförutsättningarna och så. Och ska vi vara ärliga så går jag in i en sån här skog, en granskog, och försöker lyssna och titta efter fåglar. Då hittar jag inte speciellt mycket. Och det är ju tecken på att det saknas visst liv. Det finns inte så mycket insekter och så här så att det blir mat till fåglarna. Och därför håller de sig inte här. Så det hade varit härligt att få en mer blandskog. Jag är ganska säker på det att barkborren exempelvis. Det är ett fenomen av att vi har skapat monokulturer. Barkborren har inga naturliga fiender i de stora skogarna av gran och barrträ som vi har skapat. Det är ju liksom mer en åker, det är ju mat, bara mat för dem. Så jag tror att genom att förändra hur skogen ser ut så kan vi få ner sånt skadetryck som vi har. Och dessutom så har vi har ju sett värdet i gran mest. Men vi kanske måste bli bättre på att hitta värde i andra träslag också som vi blandar upp med. Och vi vill ju såga motormanuellt. Så där är några fina träd där. En liten klunga som man skulle kunna öppna upp där nere och ta ut de trästockarna. Men om jag räknar på det då, istället för att köra in en skördare hit eller till ett ställe och så avverka hela skogen. För det är snabbt, det är effektivt. Har du en stor skördare som kostar mycket pengar i kapitalinvestering som måste betalas av, då vill du göra det snabbt, effektivt och rationellt. En stor maskin,
ut med stor volym på en stor skotare till en väg där lastbilar kan ta stora lass till ett stort sågverk där man effektivt kan spotta igenom det som behövs. Och då kan man ju helt klart sätta priset efter den billigaste på byggvaruhandeln och ha det som riktmärke för vad jag ska ta betalt för min panelbräda. Men börjar jag att göra det, ha det som riktmärke, att ha så billigt pris som möjligt, så kommer jag alltid förlora. För det kommer alltid vara någon som gör det billigare än vad jag kan göra. Så är det. Oavsett vad du håller på med så är det så att går du den vägen att ta det billigaste priset, då kommer du alltid att förlora. För det kommer alltid vara någon som gör det billigare än vad du gör. Nej, jag vill nog gå på den vägen istället. Att de som köper virke från oss, köper det virke som vi har, de ska veta att vad vi vill göra med vår skog. Det finns certifieringar och så, men certifieringarna sätter ju en lägsta nivå. Det är ett avtal om lägsta nivå och den behöver jag inte gå ovanför. Och för att jag ska kunna ta ett lågt pris och vara effektiv, då vill jag ju hålla mig så lågt som möjligt i pris. Vår tanke och min tanke, det är att vi ska sköta den här skogen och låta de som köper virke av oss veta hur vi tänker, hur vi gör. Och se till att få ett så bra utbyte av varje timstock som vi sågar fram på sågverket som möjligt. Så att de vet att vi har tänkt igenom det. Vi kan kanske ta lite mer tid när vi sågar och få fram bra virke där, medan man i industrin måste spotta igenom. Och det, där har man mängden, så det gör inte så mycket om det blir lite spill och så. Medan vi kanske kan vara lite mer noggranna och vinna lite mer ur trädet och tänka lite mer vad det är vi får för utbyte. Inte helt och hållet, alltså optimera på det sättet, men ändå vara mer försiktiga på vad vi gör med det råmaterialet vi tar in. Men om jag sågar motormanuellt här nu så tar det ju lite extra tid. Men jag har ju inte de kapitalkostnader som en stor skördare. Men däremot så måste jag ju räkna tiden att det tar längre tid att fälla, aptera och kvista, hålla kedjorna igång och de här bitarna. Och jag måste räkna på tiden det tar för mig att köra ut virket i gården så att vi kan bearbeta det där. Man får ju titta på de tiderna och de kostnaderna man verkligen har så att man har täckning för dem. När man tänker på arbetsmomenten för att såga fram någonting här på sågen så är det ju ett antal moment som tar tid. Man ska köra in virket här, på med det, på själva såget och så ska man ju såga fram det virke man behöver. Och där är det klart att där kan man räkna fram en tid, hur lång tid det tar i snitt ungefär för det arbetsmomentet. Sen är det ju en del andra saker som man måste räkna in där också, för att det är ju tiden det tar att städa upp lite, att underhålla själva sågverket. Man måste räkna på slitdetaljerna, jag tänker på bandsågsblad och andra saker som är kostnader som man måste kunna täcka med det man säljer virket för då. Så det är ju några poster. Skriv gärna i kommentarerna vilka poster du tycker att vi ska räkna med när vi räknar på för kostnaden för att köra igenom ett träd, en trästock, ett timmerstock här genom sågverket. Och det jag tänker på där också, det är ju hanteringen efter. Jag har sågat fram någonting här, bär undan, ströar upp det och det ska lagras och lite sådana saker. Det är också kostnader som är med. Så ja, hjälp oss att komma på vilka kostnader det finns. Man får se var man hamnar helt enkelt och vad jag kan ta betalt. Dessutom så kanske jag ska ändra det som jag säger, liksom vad jag kan ta betalt. Vi ska ta ett så högt pris så att jag är nöjd med det jag gör. Men det viktigaste är kanske inte att ta ett så högt pris som möjligt, utan jag ska ju ta ett pris som jag tycker är rimligt, som gör att jag kan leva av det jag har här. Ibland kan man se i diskussioner att jag gör aldrig ett jobb under det här priset, en viss summa. Men där kanske man måste tänka
annorlunda också. Hur mycket behöver jag få in för att klara mig? Och på så sätt hålla ner priset för mina kunder. Det är också ett sätt att ge, alltså, ha ett riktmärke och hålla lägre pris. Det är hur mycket jag behöver ha in. För ska jag leva på den här gården så behöver jag ha in tillräckligt med pengar. Men det behöver inte betyda att jag ska maximera någon vinst. För då blir det hela tiden en jakt på det hållet. Att göra så stor vinst som möjligt. Jakten borde då istället vara att hitta den lagom stora marginalen för att man ska trivas varje dag med det man gör. Och för vår del så är det ju att göra flera saker. En del är kanske vintern då, vara ute och fälla, hämta hem stockar. På sommaren så är det mer att sköta djuren och göra andra saker. Det där är ju livskvalitet för oss. Och då kan vi ju liksom räkna på ett annat sätt. Vi behöver inte räkna på som en skördare att den ska hämta hem sina kostnader så snabbt som möjligt. Nu har vi köpt ett sågverk. Men hur lång avskrivningstid har vi på den investeringen? Behöver vi göra det jättesnabbt? Eller räknar vi med att det ska gå, att vi har en säsong där vi arbetar med sågverket och att den över tid ska betala av sig då? Den kanske inte behöver gå varje vecka fullt ut som de stora sågverken. Det är så vi tänker räkna i alla fall. Så att det får ta lite tid innan sågverket är avbetalt helt och hållet med intäkter från sågat virke. Men det får det göra för att vi vill bygga en livskvalitet och utnyttja landskapet med de resurserna som finns här. Det är så vi blir duktiga småskaliga entreprenörer beroende på hur din mark ser ut och vad du vill göra. Dessutom så behöver det inte bara vara det som jag kan göra här på gården som är en intäktsström. Man kan ju göra flera olika saker. Och det är också någonting som vi tänker på här i Sundhult, att vi vill ha flera ben och inkomstströmmar och ha säsongerna och jobba med lite olika saker. Och kanske inte ha den här anställningen på ett ställe, 7-4 jobb på det sättet, utan ett varierat liv med varierat arbete. Fördelen här, det är väl kanske det att vi behöver inte köra hit en stor skördare och liksom transportkostnader på den biten. Vi behöver inte transportera iväg stockarna härifrån vår skog till ett sågverk. De där momenten med transporter och så, det gör man effektivt om man lastar stort och mycket. Men hur bra är det ur ekonomisk synpunkt för det landskapet som vi bor i, för de här markerna? Det är ju så, man räknar på effektivitet i kronor och ören ofta och tiden är en stor del i det. Men börjar man tänka om där så kanske det finns bättre sätt. Tycker du den här diskussionen var intressant om att ta betalt och vara småskalig, så titta gärna på den här gamla filmen här också som handlar lite om det. Jag funderar vidare på vad vi ska ta betalt för den här, så kan du prenumerera, gilla filmen och så titta på de andra filmerna på kanalen så länge. Jag säger hej från Sundhult.